flera av de här EPA-traktorerna, de gick ju alltså 120. Okay. Det var ju liksom, det var ju inga EPA-traktorer. Det var ju gamla Volvo PV med en skylt. Liksom. Men de sa ju det, det här, det är liksom, det, vi försöker hålla oss runt åtminstone 70 när vi, när vi syns. Så då jag du för Anneli då när du sa att det här gamla öken körde, det går bara 30. Ja, just det. Ja, exakt. Ja, det stämde faktiskt inte.